Det är en stor dag för familjen Lundström idag som ska få ansöka om bygglov. Familjen vill bygga sitt hus nära vatten. Vad finns det för bestämmelser? Det kommer vi få hjälp av Hans på kommunen att svara på. Vilka är de vanligaste frågorna som du får från nybyggare? Ja, det kan ju vara sånt som avvikelser ifrån detaljplanens bestämmelser. Storlek på huset, färg på tak, avstånd till grannen. Och diskussioner kan det ofta bli om utformningen av husen när det gäller tillgängligheten. Det ska finnas på entréplan ska det finnas möjlighet att bo så man inte behöver gå upp på övervåningen eller ner källaren för viktiga funktioner. Familjen Lundström vill ju bygga sitt hus nära vatten. Strandskydd, vad är det för någonting? Ja, strandskydd det syftar ju till att tillgodose alla människors möjlighet att vistas vid sjöar och vattendrag. Och det är generellt sett 100 meter från alla vattendrag som är förbjudet att bygga på helt enkelt. På vissa platser är det 300 meter. Det utökar strandskydd. Det är nya regler på gång kring det där. Men det behöver vi inte oroa om nu. Men det man behöver göra det är att söka en dispens om man vill bygga. Och då måste man kunna åberopa ett särskilt skäl. Som? Ja, det vanligaste är ju att det är redan anspråktagen tomt som man kan bygga på. Eller att den är avskild från vattnet genom någon barriäreffekt, alltså av en stor väg eller järnväg eller något sånt. Det finns lite andra skäl också. Men när du ser en anspråksbar tomt redan? I anspråktagen tomt. Okay. Säg att du har köpt en tomt med en liten byggnad på och vill bygga en större. River den där gamla. Okej. Okay. Då blir en ny huvudbyggnad och den är strandskydd. Några andra anledningar? Man får ett särskilt skäl. Ja, precis. Ja, då var vi bläddra lite. Det är ju sex skäl. Och det är det här med anspråktagen tomt. Eller att det är avskilt från vattnet med en järnväg. Och sen kan det ju vara för en verksamhet också. Att det måste ligga vid, för sin funktion. Att man har en fiskodling eller någonting. Måste man ju ligga över vatten. Eller man vill utöka en verksamhet som redan ligger över i vatten. Mm. Även om det inte måste ligga i vatten så ligger den där redan. Eller att man ska ta marken i anspråk för att tillgodose ett angeläget allmänt intresse. Och det kan ju vara någon. Det kanske inte familjen Lundström kan ansöka om. Nej. Och sen finns det ett mycket angeläget allmänt intresse. Men det är nog bara prinsessor. Som kan få det. Ja. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack själv. Tack.